Hej. Hej, hej. Jo, jag har en liten fråga här. Jag har hört att det ska finnas något ställe som där man kan hitta en massa böcker. Ja, jo, men då är du rätt. Det här är biblioteket. Mm-hmm. Så välkommen dit. Jaha, okej. Okay, då måste du vara bibliotekarien då. Ja, det stämmer. Ja, det syns ju faktiskt. Nej, men så här ser väl inte en bibliotekarie ut? Men kära världen, nu blev det fel. Ska vi se. Ett ögonblick. Snart klart. Mm-hmm. Så. Wow! Vad kan jag hjälpa till med? Jo, det är så att jag är lite intresserad av böcker, men jag har ju lite svårt just det med ord och långa meningar. Okay. Och så jag har ju aldrig varit här, så att tror du kan ha en liten guidad visning? Det kanske? Går alldeles utmärkt. Ja. Vi kanske ska börja titta på böcker med lite text och mycket bilder. Ja, bilderböcker. Det känns som det är min, det är min grej. Det är bra. Hopp. Ja. Ja, då ska vi se, här har vi bilderböcker. Är det här bildböckerna? Alltid. Det är som ett stort, härligt, fett hav! Alltså, jag tycker det! Ja, precis! Det var... och precis här under det är faktiskt så. Ja. Den här, mm-hmm. En populär barnbok. Ja. Då ska vi se, och i en bilderbok så har vi massor med bilder. Ja. Ja. Lite text. Mm. Vad tror du? Mm. Det känns som... Nej, jag klarar av faktiskt. Jag kanske kan inte få någon... Inte så mycket text. Ja, men så man kan läsa själv. Så att man kan läsa själv. Lite mer behändigt och sådär. Ja, okej. Okay. Men då vet jag vart vi ska gå. Men du kanske vill ha den här ändå om någon läser högt för dig. Ja, det är jättebra. Håkan Bråkan vill man inte vara utan. Nej. Ja, men stopp. Här ska vi se. Jaha. Här har vi en hylla som vi kallar för börja läsa, mm. för nybörjarläsare. Mm. Tunna böcker med lite text. Ja, det känns nog bra för mig. Ja. Och då ska vi se, då kan det se ut så här. Mm. Mm. Mycket bilder och lite text. En del böcker till och med bara stora bokstäver om man vill. Mm. Jättestora. Jättestora. Vad tror du? Ja, fast jag skulle nog kanske vilja ha lite mer ord och text och sådär. Lite sådär så man får gå in i berättelsen och känna orden på min kropp och i min kropp. Du vet, så lite kanske annat än... Lite svårare. Ja, lite svårare än börja läsa. Ja. Eller... Du kanske vill ha en? Ja, jag kan ta den i alla fall. Men vem vill inte ha en bok om katter? Ja. Okej. Det här är lättlästa böcker. Mm. Fortfarande några bilder. Ja. Men relativt lätt text. Ja. Mm. Till exempel så har vi den här boken. Kan det vara något? Skrik och bajs. Ja, det låter som... Det handlar om en kompis jag har som heter Sören. Ja, okej. Okay. Och då ser du, då kan det se ut så här. Ja. Man är inte riktigt nybörjarläsare, man har kommit lite längre. Det är lite mer text då än den här Kattas ungar som var lite enklare. Så det är, man kan säga att det här är som en stege, kan man säga så? Ja, det skulle här jag säga. Här kan man inte läsa själv, nej, kanske. Här är den första gången så där man kan ta en egen bok och läsa. Ja. Och här... Mm. Har man blivit så avancerad så att man kan läsa om skrik och bajs? Ja, precis. Ja. Och på den här hyllan står till exempel, ska vi se, vi har Lasse Majas detektivbyrå. Mm. Många barn som läser nu. Ja. Mysterieböcker. Mm. Mm. Deckare. Ja. Skrik och bajs. Den är bra. Ja, okej. Okay. Men om säg nu, för nu har jag ju först har ju då du läst den här för mig, Håkan. Mm. Och sen så då tyckte jag att men nu vill jag läsa själv. Ja. Och då fick jag en Kattas ungar. Ja. Då läste jag extra lätt att det gick jättesnabbt. Och i och med att jag tränade på den boken så var det inga problem för mig.
att läsa Skrik och bajs. Okay. Och sen när jag läst klart så känner jag, jag vill ha mer. Vad bra, vi har mycket mer. Böcker, kom här, mer böcker, mer böcker. Ja, då kanske du till och med skulle kunna läsa sagan om Sune nu. Är det någonting du tror passar dig? Är det mycket tjejtjuserier och sådär? Ja, trams, trams och flams. Kanske inte, eller? Jo, det är klart att jag vill läsa Sune. Det är självklart. Fantastiskt. Ja. Världens bästa tjejtjusare. Ja, efter mig då. Han kan ju vara god tvåa. Ganska likt. Ja, ja. Det är så. Vi är båda killar. Precis. Jaha, hur... Ja, nu ser du, nu har bilderna nästan försvunnit. Någon enstaka bild. Mm. Och ganska mycket text. Ja, och här kan man då sitta själv under sitt täcke på kvällen med en ficklampa, en påse chips, lite pommack, en halv pizza och några varmkorvar. Och så ska man sitta och läsa i smyg för sig själv. Ha en egen liten härlig lässtund. Ja, det är så det är tänkt. Det är så? Ja, det är så det är tänkt. Sen då? Ja, sen då? Sen när jag gjort det. Och ätit upp pizzan och korvarna och haft min lässtund. Och batteriet, ficklampan har tagit slut. Okej, och du vill ha kanske en lite ännu svårare bok? Ännu svårare bok. Med lite mer, lite andra avancerade saker. Okej, svårare meningar. Svårare meningar. Längre berättelser. Längre berättelser. Okay. Exempelvis, och kan handla om vad som helst. Men precis som du säger, att det är lite längre av allting. För vet du vad vi kallar en sån här bok på ett tråkigt biblioteksspråk? Gul bok? Nå. HCF. HCF. Nu ska vi gå till HCG. Det är svårare. Aha, det låter ju väldigt svårt. HCG, det låter ju värsta avancerat. Nu har vi kommit till de som heter HCG. Ja, HCG. Nu, ja, nu är det ganska svårt. Mm. Ja, men du börjar ju bli en van läsare. Ja, för nu har jag ju gått igenom 4 böcker alltså. Ja. Så nu kräver jag mer. Min bok. Yes. Alltså en bok som jag får lite utmaning av. Kanske till exempel den. Sejna och Nalle och kärleken. Ja. Kan man läsa? Är det mycket kärlek? Ja, det är mycket kärlek. Ja, man kan sitta i biblioteket och läsa också om man vill. Inte sånt. Nej, inte sånt. Nej. Inte sånt. Hemma. Okej, då ska vi se. Sen har vi ju fortsättning på Sune, tänkte jag säga. Men Sune har ju en kompis. Ja, som heter... Bert är populär. Ja. Ja, och det är då ungefär i samma... svårighetsgrad? Ja. Okej. Okay. Men då kan jag inte ha 2 böcker här. Ja, du kan ta 2 böcker här. Och sen när jag läst klart dem då? Hur gör jag? Ja. Ska jag börja från början här med Håkan Bråkan? Eller finns det ännu mer avancerade böcker? Det gör det. För mig? Ja, vi skulle kunna gå in på ungdomsavdelningen. Ungdom? Ja, ungdom. Oh, jag har alltid önskat få vara en ungdom. Kom här. Nu är vi på ungdomsavdelningen. Ja. Yes. Så, ungdom. Precis. Vi har några bra böcker precis bakom dig, ska vi se om du vänder om. Jaha. Ja, om du tittar på den hyllan, höger. Ja, men... Kan det finnas något där? Ja. Ja. Det finns ju massa olika. Ja. Massa olika... böcker. Jag har ju här med 2 kusiner. Men vi har även här, jag såg här, som verkar intressant. Ja. Det heter Förförd. Förförd, ja. Av Gabriella Olsson. Ja. Du ser att den är lite välanvänd. Det så förstår är det. Jag. Ja. När den heter Förförd. Ja, precis. Alltså, Förförd, ja, den jag använder, ja. Den är mycket utlånad. Ja, okej. Okay. Och hur är den då? Där finns det absolut inga bilder. Nej, nu är det inga bilder. Nu är det en... bok med bara text. Ja. Ja. Bilderna får man ju inne i huvudet. Okej. Okay. Mm. Så kan man säga att varje bok man läser blir som en film här inuti? Ja, det blir det. För att varje bok man öppnar, när man öppnar en bok så öppnar man en hel värld. Ja, kan man säga. Det är otroligt. Ja, det är otroligt att du har förstått.